kanske var lite studsat från tidigare av Hårdmetall. Här kör man med en grej mittstock. Den återpassar den. Det finns en stor utgärd.
genomsläpphet och hög stabilitet även i höga hastigheter. Den ska klara av stora mängder riksfester. I detta fall är det som sagt en Jäger 6RT med en arbetsbredd på 6 meter. Vi tar en liten utvärdering och ett Google All-Pack som standard. Nu är det även en liten utvärdering. Spiriten kan utrustas med ett skydrill. Spiriten finns i kontroll upp till 9 meters arbetsfält. Det finns ett kontrollerande för att inte få det här. Den ska ha en väldigt hög kapacitet. Den här kvar som har ett högt hastighetsområde. Man ska köra det mellan 10 och 20 km i timmen. Där man ska ställa upp och passera.